Vad hände i morse? Ja. Men vad hände i morse? Han kom 40 minuter sent till tåget som vi skulle hämta honom. Nej. Men vi räddade den, vi räddade den. Det gick bra, vi löste det till slut ändå. Hur löste ni det då? Ja, vi fick trycka på lite. Det blev lite, vad kallar man det? Blyfot blev det va? Eller? Blyfot? Blev hela vägen till Eskilstuna. Nej, men det gick bra. Jag missade tåget och sånt som hände. Men vi kom fram helt lite och det var skönt att träna idag. Och så fram emot under veckan också, veckans gånger det blir. Ja, men bra, du leder mig in på frågan. Ni tränar igen efter en veckas uppehåll. Hur kul har uppehållet varit? Uppehåll, det är skönt. Man får ju vila också, men med tanke på att vi inte tränar under hela veckan så blir det att man får mycket spring i fötterna. Och nu solen skiner, det var skönt att spela lite. Man är ju seg i kroppen, men det är någonting som kan bygga under veckan nu och framöver också. Så det känns jättebra. Vad säger du, Robert? Det känns kul att vara tillbaka. Jag har fått vila mentalt lite utifrån träningarna. Men det är två träningsveckor här, mitt emellan två semester känns det ju som. Mm. Alltså, hur är det att komma tillbaka? Är det svårt att motivera sig? Alltså, i och med att det är så kort tänker jag bara ha 2 veckor, liksom 8 träningspass och sådär. Jag tror de flesta här älskar fotboll. Så att, ja. det. Att få spela fotboll som jobb, liksom. Jag tycker att man ska klaga på om man kommer tillbaka dit för 2 veckor eller inte. Nej, det är klart. Känner jag i alla fall. Mm. Men har ni liksom lagt säsongen bakom er nu? Är det 2018 nu som gäller? Är det fortfarande, eller hur känns det? För det känns som att ja, men det är ju lite vakuum där, att man är mitt emellan allting. Mm. Nej, jag tycker själv har gått vidare från det där. Nu säsongen har varit, vi har visat vad vi gick för och det gick inte som planerat. Men som Michael säger, det kommer en ny säsong och vi får kämpa och jobba inför det. Liksom. Det är inte så mycket man kan göra. Sen är det bara att gilla läget. Alltså. Om man inte vill spela fotboll, då är det bara att gå. Annars får man fortsätta köra och köra. Ser du, Robert? Ja. Jag håller med. Då kör vi, då får det vara slutorden där. Aha.